3104 eller 5102. Ser en. Ser ni den här figuren då? Alma tar slumpvis en kula ur skålen. Hur många möjliga utfall finns det? Så, i A. Vi ska bara räkna hur många. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det är 7 stycken. 7 möjliga. Och sen B. Anna vill nu ha en blå kula. Hur många gynnsamma utfall finns det? Det finns bara 2 stycken blå kula. Så det är 2. Jag behöver inte skriva stycken. Det är bara 2. C. Hur stor är sannolikheten att hon får en blå kula? Så har vi 2 hundradelar. Kanske jag skriver på bättre sätt. Så skriver jag så här. Sannolikheten att det är blå. Så skriver jag 2 hundradelar. Eller. Så har vi 2 dividerat med 7. Så får vi. Nej. 2 dividerat med 7. Så har vi 0,286 eller 28,6%.